Var inte det jag sa, Harry? Jag sa ju att du var berömd. Professor Quirrell. Harry, professor Quirrell kommer att vara din lärare på Hogwarts. Potter, jag kan inte säga hur glad jag är att få träffa dig. Vilken sorts trollkunskap undervisar ni i, professor Quirrell? Försvar mot svartkonster. Inte för att du behöver det, eller hur, Potter? Du är väl på väg att skaffa dig all utrustning, antar jag. Jag måste själv köpa mig en bok om vampyrer. Måste dra vidare, massor att köpa. Kom nu, Harry. Tre uppåt. Två tvärs över. Okej, undan med dig, Harry. Välkommen till Diagongränd. Det är bara din trollstav kvar nu från Ollivanders. Oh, jag har fortfarande inte köpt dig någon födelsedagspresent. Hallå? God middag. Visst. Jag trodde nog att jag snart skulle få se dig, Harry Potter. Du har din mors ögon. Det känns som om det var igår som hon själv stod här inne och köpte sitt första trollspö. 10¼ tum långt, lätt att svänga, tillverkat av pil. Ett fint spö att använda vid förtrollningar. Din far däremot tyckte bäst om en mahognystav. Ja, det är riktigt att din far tyckte bäst om den, men i själva verket är det förstås staven som väljer trollkarlen. Då så, Mr. Potter. Ska vi sätta igång? Om du snäll och följer med mig. Se dig omkring, Mr. Potter. När du hittar en stav som du tycker om, plockar du upp den. Så får vi se om den tycker om dig. Järnek och fågelfenixfjäder. 11 tum. Böjlig och fin. Ställ dig på plattformen där borta för att pröva din trollstav. Sätt igång. Försök med den. Märkligt. Väldigt märkligt. Förlåt, men vad är det som är märkligt? Jag kommer ihåg varenda trollstav. Vartenda trollspö jag har sålt, Mr. Potter. Varendaste en. Det råkar vara så att den fågel Fenix, vars stjärtfjäder finns i din stav, lämnade ifrån sig en fjäder till. Bara en enda till. Det är faktiskt mycket märkligt att du skulle vara ämnad för den här trollstaven, när dess bror... Ja, just dess bror gav dig det där ärret. Ja, verkligen mycket märkligt att det händer en sån här sak. Det är staven som väljer trollkaren, kom ihåg det. Jag tror att vi kan förvänta oss stora ting av dig, Mr. Potter. När allt kommer omkring, gjorde han som inte får nämnas storartade saker. Fruktansvärda, ja, men storartade. Hämta trolldomsboken som ligger här bakom. Den kommer att vara till stor hjälp inför det som väntar dig i framtiden. Här borta, Mr. Potter. Grodar. Choklad. Choklad. Vidrigt. Kräksmak. Åh.
Grässmak. Mysko, pepparmint, marmelad, komage, kaffe, kokos. Åh, vaxsmak, pepparmint. Groddar. Här borta, Mr. Potter. Marmelad, kokos. Rostat bröd. Snor. Vidrigt. Marmelad. Vidrigt. Spenatsmak. Kokos. Spenatsmak. Bravo, mycket bra, ja, min son. Bra gjort, Mr. Potter. När du har lärt dig lite mer kraftfull magi, kan du kasta en kraftfullare flipendo? Om du snäll och följer med mig. Nor. Spenatsmak. Lever. Spenatsmak. Trollkarskort. De här tre stora sköldarna kan vändas med stötförhäxningen Flipendo. Vänd dem i rätt ordning för att låsa upp dörren. Ibland finns lösningen på problemet inte mitt framför näsan på dig. Innan du fortsätter är det nog klokt att plocka upp den där foliobrutin. De här imparna kan vara irriterande. Försök att knuffa omkull dem med Flipendo. Sen plockar du upp dem och låser in dem i burarna.
Om du är snäll och följer med mig. Trollkarskort. En pumpapastej. En kittelkaka. Lära dig att använda en trollformel medan du rör dig måste du sikta på skölden på den här apparaten och kasta flippendo på den tills mitten biten låser sig. Bra gjort, Mr. Potter! Med kunskapen i den här boken kan du kasta mer kraftfulla trollformler. Här är ett bra tips från boken, bara för dig. Bygg upp kraften i din trollstav, men var försiktig. Låt inte dina formler bli överladdade, annars kan du råka ut för lite problem. Mr. Potter. Om du är snäll och följer med mig. Hallå, Harry. Grattis på födelsedagen, Harry. Hon är underbar. Vad heter hon? Hon heter Hedvig. Och hon är din. Tack, Hagrid. Det är bäst vi sätter fart. Hogwarts-expressen åker snart. Och det är ingen bra idé att missa den.
Tåget saktade in och stannade slutligen. De följde efter Hagrid till kanten av en väldig svart sjö. Flottan med småbåtar sattes i rörelse, alla samtidigt, och gled över sjön som var slät som glas. Alla satt tysta, tills... Helgrymt! En efter en sorteras förstårseleverna in i sina elevhem. Och vad händer med Harry Potter? Inte Slytherin, inte Slytherin. Jaså, inte Slytherin? Är du säker på det? Du skulle kunna bli stor, ska du veta. Allt som krävs finns här i ditt huvud. Nej. Nåja, om du är säker på det, är det bäst att det blir. Gryffindor! Hör Harry! Hej, jag heter Ron Weasley. Här borta! Jag hamnar också i Gryffindor. Det är ingen överraskning direkt. Alla mina bröder hör till Gryffindor. Jaha, varför tror du att professor Dumbledore förbjöd oss att gå till tredje våningen? Jag vet faktiskt inte. Kom nu, vi måste följa efter den där prefekten. Det är konstigt, för han brukar alltid ge oss ett skäl till varför vi inte är tillåtna att gå någonstans. Tycker verkligen han kunde ha talat om det för oss prefekter åtminstone. Den där prefekten är Percy, en annan av mina bröder. Hur många bröder har du? För många. Jag heter Hermione Granger förresten. Vilka är ni? Ron. Ron Weasley. Trevligt att träffas. Du har något på näsan. Va? Du måste vara Harry Potter. Jag vet förstås allt om dig. Se upp! Filt.